dålig. Man kan tänka, man kan förhoppas nu att de har preparerat den här gången. Det har ju spelats en match idag innan. Befus med inspel mot Mirgasov. Lomanov, och så styrning i mål utav Almaz Mirgasov, och 1-0 Ryssland efter ganska precis en minut. Kalldusch. Ja, det där var ju inte vad Sverige behövde. Och det är ett mål, ett riktigt turligt mål får man säga. Det är en bra prestation, men Lomanov får inte fatt på bollen riktigt där, utan slänger in den på vinst och förlust framför mål. Och sen är det ju en otroligt läcker styrning. Befus med inspelet, och så Lomanov bara skickar in den, och så ja, det är inte mycket att göra där för Anders Svensson. Man blir ju helt ställd som målvakt. Ja, ja, det är en, vad brukar jag gissa att man vill få matchen dit. Chaburov kommer in, ny styrning, Almaz Mirgasov, 2-0 Ryssland efter 5 minuters spel. Det svenska försvaret hänger inte med. Ja, nu går det fort och kommer ju runt lite billigt på kanten där, och sen att Mirgasov får ha klubban i sig och lägga in den i öppet mål, det sitter ju på bladet den här passningen, alltså det är ingenting att säga om det, men där, oj. Man stirrar lite för mycket boll, och den tunneln som Martin Johansson åker på, det är ju en dragning av den högre skolan. Mm. Sergej Chaburov. Maxim Miskeldin, skott. Och returen rakt ut till Chardakov. Undan utav svenska försvaret. Fin räddning där utav Svensson i första läget, och så Chardakov får inte... Det var lite knackigt för Sverige om sen. Bollen fram ändå där till Edlund. Som bränner det läget. Ja, men det ser man. Man löser situationen. Man hjälper varandra, sätter fart på bollen, och så kommer den där djupa. Och är ju så nära att Kristoffer Edlund får in den där borta. Råde och avvärjer. Hans Andersson har varit lite blek de matcher vi har sett. Ja, har haft en jättebra inledning här tycker jag. Och bra fart och... Helmich tråcklar sig rakt igenom, och vilket mål han gör! Per Helmich reducerar till 1-2, och det där var ju precis vad vi har väntat på. Ja, och ja, vi pratade om det tidigare, att det krävs de här stora matcherna för att väcka spelare som Per Helmich, och vilket mål han gör! Vilken prestation! Det är ju helt... Bandegodis. Mm. Och ett stenhårt avslut. Täckt skott. Tjernych hinner inte ens reagera på den bollen. Oj, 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 oj. Helmich går in och mosar Iskeldin. Och vi har matchens första utvisning. Ja, det där var inte så mycket att diskutera, utan det var en riktig bentackling där. Tjong. Oj, oj, oj. Om det hade varit elitserien så hade det nog kanske kunnat varit en annan kulör på det där kortet. Mm. Per Helmich har visat att han... Men de är så otroligt individuellt skickliga, och vilken räddning av Anders Svensson. Ja, han är på den där ju. Det ja, är... det är en buss, liten flipp. Han är inte heller någon liten pjäs. Mål, och det är 3-1. Allan Dusojev. Ryssland ökar greppet lite till. Och Anders Svensson är bedrövad. Ja, lite synd när det var drygt 2 minuter kvar på Helmers utvisning. Och ett mål som är svårt att försvara sig mot. Men det är han gjorde ju ett mål på hörnetur även i onsdags. Och påpassligt dimper ner här och trycker upp den. Vikolin tar första skottet, och så kommer han farandes. Dujojev. Det händer för Daniel Berlin. Släpper ut den där på Edlund. Kristoffer Edlund via Kärny. Skjut till hörna. Oj. Vilket läge. Och det där är ju en favoritvinkel för Kristoffer Edlund. Där träffar han mål 99 gånger 100. Även i sömnen. Och är ju så nära att den styr in. Visst flax där för Roman Tjernyk.
skott. Ryssland luret som ställer Svensson. Lomanov fram. Sävström. Sävström, Erik Sävström kommer långt här. Han har kommit till avslut också i stolpen. Och returen. Kristoffer Edlund var fram och missar även den. Ja, otroligt nära och vilken prestation av Sävström där. Det är ju... Erik Pettersson är det som är framme på returen. Ja, och sen är det ju en solklar hörna. Se om vi får se situationen igen. Nu då, svensk läge här för Giljam. Och Roman Kärnys räddar med hjälp. Kusela från Finland igång den andra halvleken. Kristoffer Edlund sätter igång spelet för Sverige. Det är nu eller aldrig. Och ljudkulissen som de vittnar om i Erofej Arena är tinnitusliknande, säger Kristoffer Miljon. Och det kommer ett smakstart för Sverige. Per Helmers med lyftningen framåt Johan Löfstedt och det är 3-2. Det tog 20 sekunder. Ja, vilket mål. Och Per Helmers med sin fantastiska klubba lägger en boll där och vilket avslut av Löfstedt. Och det var ju precis den här starten som Sverige behövde. Nej, makalös klass rakt igenom. Ja, det är hyfsat. Där är Skelden fram och duttar lite extra på Edlund. Ja, den var väldigt konstig i så fall. Lomanov, bollen löst till Maximi Skeldin och 4-2 Ryssland. Från ingenstans egentligen så skaffar de ett jätteläge och Skeldin är ju distinkt när han... Ja, sen när den lägen stärver inte ryssarna bort och Skeldin hänger väl lyften säkert i bort för att beta Lomanov här. Jag vill inte se här. Maximi Skeldin, hans sjätte mål i VM. 4-2 Ryssland. Fint förarbete där utan Lomanov. Och om Skeldin gjorde målet och... det var kanske lite speciellt. Mm. Ja, det är som det är ryssen då som går in och tar utvisningen på Edlund. Bra läge i Sverige! Jättenära. Kristoffer Edlund. Ja, fixa en riktig tryckare där. Skelden. Se armen. Så som armen hänger. Ja, det ser inte alls bra ut. Ja, bäst tecknar också att det är axeln. Och se om de drar den där. Dra tillbaka. Man tar eget straffområde som... En lite gammal elitserievan. Nu kommer läget här för Berlin. Daniel Berlin, skottmål! Daniel Berlin reducerar och... Ja, han gör som vanligt. Han bombar in dem från straffområdeslinjen. Ja, vem annars? Och här ser vi en av Daniel Berlins styrka. Alltså han är längst bak och försvarar. Och sen dimper bollen ner i offensiv straffområde. Och vem är där och hämtar upp bollen om inte Daniel Berlin? Är ju en fantastisk spelare. Helmut är första att tappa bollen och så kommer Berlin och bara bombar in den där. Och Roman Černík har ju ingenting annat att göra än att skaka på huvudet uppgivet. Ja, han är första då. Och Andersson lyfter fram bollen till Giljam. Adam Giljam, öppet läge. Han lägger in 4-4. Adam Giljam har kvitterat. Sverige är tillbaka. Och vilket, det gäller ju att vara påpasslig. Man tar det där långa spelet igen. Och sen är det faktiskt ett försvarsmisstag utav Ryssland. Där man får inte ta ner bollen till motståndaren. Där. Och Sverige med hugger aggressivt. Och sen är han ju iskall. Giljam. Det är vilket, ja, en fantastisk prestation och Giljam som har varit riktigt bra den här turneringen tycker jag och så där kan man göra. En slalomsväng framför Černík och så in med bollen, en handsfattning. 4-4. Bollen hos Anders Svensson. Mm, så där att den här letar sig igenom och det hade ju bort en riktig kalldusch och släppa till den. Ja, det där är på Jocke Anderssons benskydd ner mellan benen på Anders Svensson.
Skott. Stolpen, Erik Pettersson. Lyftning in mot Mirgasov. Han gör mål. 5-4 Ryssland. Almaz Mirgasov. Ja, det där kändes som att det inte skulle bli en situation där man lyfter in den i straffområdet. Och det kändes som att Sverige hade koll på den här. Men han är där och hugger på volley och får in bollen. Och det är en fantastisk prestation. Ja, lite flyt också ska vi säga det. Ja, det var tungt. Sverige som har haft en bra period här. Löfstedt. Bollen ligger fri, dansar och Erik Pettersson skjuter över. Vilket läge. Sådär. Och om man tänker, det är rätt kille som får bollen där.